tempo, Milan. Det är en bra bit kvar. Ja, en bra bit kvar, men det kommer kunna gå. Han kämpar. Han ser bra ut. Det är stort upp. Milan, öka tempot. Nu gäller det. Nu gäller det att han drar och drar. Halva tiden har gått nu, exakt. Han är snart uppe. Har han mjölksyra? Kom igen, Milan, kom igen! Kom igen, Milan! Kom igen! Här går det sakta men säkert. Frågan är, kan han se nyckeln nu? Ge mer, Milan, ge så mycket du kan! Nu kan han nå den, han är ut, han är på väg ut, han är på väg ut. Se om du når! Jajamensan, han är ute. Han ser den inte, han ser den. Tiden rinner. Den är på blocket, ta nyckeln på blocket! Där är han, nu har han den. Och tiden rinner, gör plats vid dörren. Skynda dig! Här kommer han. Jesus fuck! I grevens tid. Hur känns det i armarna? Är de som vedbitar nu? Okej. Shit. Bengt, klappa om honom. Sorry about that. Är han redo att gå vidare så gör vi det. Alla redo? Bengt? Och fråga Milan. Pass, patro. Oliva! Oliva. Det går sakta. Milan är vår bästa vän. Han har hissat ankaret. Jag vet inte var jag placerar den där låten på fortets topplista, men det är ganska hyfsat i alla fall. En smidig och snabb kvinna som kan vara ganska försiktig med sina rörelser. Får gärna gå in här. Tyvärr, jag... Alltså, du har ingen sån. Nej, men då går vi vidare till nästa. Okej. Ja, Gunilla. Vi utnyttjar Gunilla. Vi ska utrusta dig så att du syns ordentligt också. Det är mörkt där inne. Hallå, det är inte den. Jo, men det är mörkt där inne. Det är mörkt där inne. Jaha. Men än så länge ser det ljust ut, så det är ingen fara. Varsågod, då ska vi se här. Är du beredd? Ja. Varsågod. Lycka till. Och lycka till. Ser ni mig? Mm, nu gäller det. Hon ska ta sig fram genom det där plockepinnet. Hör ni mig? Ja, vi hör dig. Prova att åla. Ta det igenom lågt. Hon måste ta sig förbi hindren. Hon måste nu igenom. Har hon förstått tekniken, nu är hon på väg. Hon är på väg där, det går bra. Var försiktig med vajrarna! De kan vara farliga. Ja, inte nudda, inte nudda. Förlåt? Se till om jag nuddar i höjdled. Det är svårt för oss att se. Det är svårt för oss att avgöra. Hon kommer att märka om hon nuddar det och det kommer en signal. Hon får inte nudda fler än två. Ta det lugnt här tills vidare. Det är två. Den tredje signalen betyder att nyckeln är borta. Än så länge har hon gott om tid, så hon kan ta det försiktigt. Du har gott om tid, Gunilla. Var försiktig. Ja. Du har gott om tid än så länge. Det är bra. I did it. Mm. Det går still. Nu har halva tiden gått. Nu har halva tiden gått, Gunilla. Okej. Det går ju strålande. Hopps, det ringer. Första signalen. Där åker nyckeln ner en bit. Hon är på väg nu. Hon är nästan inne på upploppet, tror jag. Men det är ingen idé att hetsa. Hon är på väg. Tiden rinner. Den krymper. Oj, där kommer nästa signal. Nyckeln åker en bit till och det är 30 sekunder kvar. Det är 30 sekunder kvar, Gunilla. Hon kan klara det. Hon är nästan framme. Det är 30 sekunder kvar. 20 nu. 20. Väldigt försiktigt. Hon får inte nudda någonting. Hon är framme. 20. Det är snart. Det är lugnt. Det är lugnt. 10 sekunder nu. 10 sekunder kvar, Gunilla. Kan hon nå nyckeln? Hon måste ha nyckeln. Ta nyckeln och kom! Ta nyckeln och kom! 5, 3, 2, 1. Ja! Ja, Johan, vilka scener, vilka scener. Jag såg att jag var på väg ut utan nyckeln. Hon hann, trots att jag hoppade över fyran i nerräkningen så hann du ut. Det var ju väldigt skickligt. Passepartout, s'il vous plaît. Passepartout! Här handlar det om bollsinne. Och bollsinnet, mina vänner, i det här sammanhanget kan vara bra att ha utvecklat i biljardsammanhang. Är det någon som är biljardspelare? Milan. En man ska vi ha. Milan verkar vara utvald. Vi har ingen tid att förlora. Varsågod, gå in. Det står...
Där ligger nyckeln. Den saken är klar. Ser han den? Rulla! Tänk på biljard. Du får inte kasta, du ska rulla! Jag måste träffa nyckeln, va? Han måste valla då. Ja, du måste träffa nyckeln! Sådär, ja. Så, det är rätt. Det är rätt teknik, Milan! Ja! Det är bra! Vad ska den? Den ska mot honom. Du måste valla den mot dig, Milan! Han skaffade nog mod där inne i dragkampen. Han har en minut. Du har en minut från och med nu, Milan! Där puttar han en bit till. Du har 55 sekunder från och med nu, Milan! Sakta men säkert. Frisik bara. Där ja, nu så. Har han tekniken. Men hinner han? Det är det som är frågan. Jag ser inte lika längre. Nej, den ligger skymd bakom en vall. Han får inte bollarna heller. Nej. Här. Nu har han 30 sekunder. Du har 30 sekunder från och med nu, Milan. Du har 30 sekunder från och med nu. Där kommer den en bit till. Frågan är, hinner han få den enda? 20 sekunder nu. 20 sekunder från och med nu, Milan. 20 sekunder. Det är på håret. 20 sekunder. Det är på håret. 10 sekunder nu. 10 sekunder, Milan. Där kommer den. Han hinner han ut. Varför gjorde du så på slutet för? Nu, Milan, varför kommer du alltid i sista sekunden? Okej. För att maximera njutningen. Okej, då njuter du fulla drag och det gör vi också. Vi fortsätter. Var tunga. Kom igen. Nu är jag bomsäker på att vi ska ta och välja någon utav kvinnorna i laget. Och det är bra med styrka, snabbhet och taktik. Återigen finns det en person som väntar här inne. Du beredd? Mimi. Mimi. Och så ropa högt nu. Jag ska ropa så högt jag någonsin kan. Jag börjar redan bli hes. Varsågod. Oh, shit alltså. Där hänger nyckeln. Ser du nyckeln? Vänta bakom kvinnan hänger nyckeln. Ja, jag ser den. Nu är det bara att fightas. Det är bara att ta den. Go for it! Kom igen, Mimi. Ja, tänk på henne bara! Oh shit. Ja, det är... Kom igen, Mimi! Tänk att Milan har kommit hem sent från Café Opera. Fick hon kraften nu, tror jag. Försök komma nära och tryck ner henne med kroppen! Gå rakt på henne! Mimi! Upp igen! Ta ut den. Det är för tidigt att komma ut. Hon har tid. Utmaningen kvarstår. Oops. Gå rakt på henne istället! 35 sekunder nu. Kom igen. Hon behöver inte slå, hon kanske kan knuffa. Knuffa istället, slå inte. Gå på henne och knuffa istället! Nej, slå inte. Nu är det mycket adrenalin där inne, tror jag. 20 sekunder nu. Det är 20 sekunder, Mimi. Hon måste vända om nu. Hon klarar inte. Du får bestämma, Bengt. Kom ut, Mimi. Kom ut. Hon ger upp. Kom ut. Här kommer Mimi. Hon är stark som en häst, för fan. Sicken bög. Vi såg det. Tuffa tag, Mimi. Vi såg det. Det finns en möjlighet här, Bengt. Ja. Den består i det här R-et som betyder räddning. Ni kan alltså vända er till Lenny uppe i tornet som kan vinna en nyckel genom en nyckel. Jag tycker det är dags för det. Jag tycker det är dags att ta kontakt med Lenny där uppe. Så Bengt bestämmer sig för att vi går till tornet och då gör vi det med en gång. Vi går till tornet och tar en gåta hos den gamla mannen. Ungerman, ge mig svaret på denna eviga fråga. Trappan som går ner till krutkällaren i fortet har 71 trappsteg. Artilleristen som har tre ben går med sitt friska ben före när han går ned. Vilket ben nuddar golvet i källaren först? Alain. Mm.
i träbenet. Det sjuka benet. Du har misslyckats. Det rätta svaret är det friska benet. Jag överlämnar nyckeln till havet. Kom, skynda dig på, skynda dig på. Laget väntar där uppe. Okej, nyckeln uppfiskad. Då är det bara att fortsätta. Passepartout. Okay. Frågan är nu om det finns några armstarka män i det här laget. Jag ställer den frågan till Bengt. Finns det några armstarka män? Sanningen är den att jag kan inte stå och skrika längre för att hålla på att tappa rösten. Så jag får ta på mig det. Du får ta på dig det. Okej. Okay. Hur den går? Hur känna? Hur går det? Ja, okej. Okay. Det fungerar nog, tror jag. Varsågod och gå in. Ja, du är det bästa, kapten. Wow. Okej. Okay. Nu har vi en annan armstark man. Är redo. Jag ser nyckeln. Du ser nyckeln, ja. Var hänger den? Hänger den? Den är upphängd på ett jävla röjigt sätt. Så att jag måste bara bryta. Ja, du ska. Ta den med andra armen, ja. Så där, ja. Här handlar det bara om att kämpa. Oj, ja, det är så. Han trevar. Jag kommer inte in, men nu kommer in med handen kvar där ute. Du ska bryt ner det där jäveln! Kom igen nu, han är ingen stark! Men han är brottar stark, men hur ska jag komma åt nyckeln? Han får vända på handen. Så ja. Han har för stora händer. Kommer din hand in där? Nej, den gör inte det! Han har helt enkelt för stora händer. Jag förstår hand. Jag kan... Ja, halva tiden har gått och han har bytt taktik till sak med fullständigt rätt. Det originellaste jag har sett någon gång. Jag vet inte om vi kan säga att du vann armbrytningen, men nyckeln fick du med dig ut. Det är nyckeln som gäller. Cheaty, men vill hänga nyckeln på knippan och vi fortsätter. Här har vi en nyckeln till. Du är välkommen. Som Milan har varit och hämtat. Det plockar på så att säga. Passepartout. Tålamod och omsorg och inte så lite känsla för överblick. Tålamod och omsorg. Förlåt? Tålamod och omsorg. Tålamod och omsorg, manligt eller kvinnligt? Känsla för överblick, manligt eller kvinnligt, det spelar ingen roll. Klas! Klas, är du tålmodig, omsorgsfull? Mycket tålmodig, noggrann. Överblick har du i alla fall. Vi får se. Saken är fullständigt klar, du är åtminstone långt. Har jag gått om tid? Ja, tämligen. Jag menar, det är väl som det är ungefär. En labyrint. Härligt. Ser han nyckeln? Där är nyckeln. Ser du nyckeln, Klas? Ja, jag ser nyckeln. Den är här. Och utgången är där. Och höger. Testa. Start action! Han trär på. Det är inte så dumt. Det är rätt då! Ska se. Härligt, Claes! Du är på rätt med! Lugnt. Ja, det tror jag är fel. Du kan ta det lugnt här nu! Men utgången är där. Fortsätt, du, det här fortsätt, går... fortsätt! Genvägar är ofta senvägar, så det här kanske går bra. Har ni sett utgången också?